Nu har vi tittat väldigt mycket på de katabola processerna i cellen, alltså de nedbrytande. Men saker och ting ska byggas upp också i cellerna, och då är det anabola, alltså uppbyggande reaktioner som gäller. Vi ska börja med att rita upp en bild som ger en översikt över de viktigaste anabola processerna. Men oroa dig inte, vi ska ta det här steg för steg. Så fram med en ny, fräsch sida i anteckningsblocket, så börjar vi här med att skriva pyruvat. Pyruvat eller pyrodruvsyra bildas ju i glykolysen, det vill säga när glukosen bryts ner. Men två pyruvat kan också sätta samman till en glukosmolekyl, alltså som glykolysen fast baklänges, i en process som kallas för glukoneogenes. Om du har hängt med i mina tidigare videogenomgångar, så vet du också att glukosen kan sättas samman till glykogen i mänskliga celler. Glukosen kan också byggas om till andra sockerarter, till exempel ribos och deoxyribos. Tillsammans med kvävebaser och fosfat kan de sättas ihop till nukleotider, som i sin tur kan sättas ihop till nukleinsyror. Detta kallas då för nukleinsyrasyntes. Pyruvaten, det kommer du förhoppningsvis också ihåg, att den kan oxideras till acetyl-CoA. En acetyl-CoA bär ju på två kolatomer, och kolatomer från många acetyl-CoA -Ka kan kopplas ihop till nya fettsyror, ungefär som beta oxidation fast tvärtom. Det här kallas då för fettsyrasyntes. Pyruvaten innehåller tre kolatomer, och det gör att den ganska lätt kan byggas om till glycerol, som också innehåller tre kolatomer. Tillsammans med fettsyrorna kan det då bildas både fetter och fosfolipider. Acetyl-CoA går in i citronsyracykeln, och i den bildas det en del ketosyror. Från dem kan det bildas glutaminsyra, asparginsyra och några aminosyror till. Alanin kan bildas från pyruvat, och från acetyl-CoA -Ka kan andra aminosyror bildas. Men tyvärr kan vi människor inte själva bilda alla aminosyror som vi behöver, utan en del av dem måste vi få i oss via födan. De här aminosyrorna kallas för essentiella. Aminosyrorna sätts sedan samman till proteiner i proteinsyntesen, något som du säkert redan är bekant med från kurserna i biologi. Så, om vi sammanfattar lite, vid glukoneogenesen tillverkas glukos med pyruvat som start. I nukleinsyrasyntesen kopplas nukleotider ihop till nukleinsyror, alltså DNA och RNA. I fettsyrasyntesen kopplas acetylgrupper från acetyl-CoA samman till fettsyror, och i proteinsyntesen kopplas aminosyror ihop till proteiner. I de kommande videogenomgångarna ska vi gå lite noggrannare in på var och en av de här fyra olika typerna av anabola processer.